loving had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Gud, det var visst storm. But the sun is shining. Summer days drifting away to another summer night. Är du hungrig? Mm. Du är mat. Mat. Sitt. Vackertas. Vackertas. Bra, varsågod. Du äter fort. Hello, it's Friday, the best day. Fast nej, jag har ju sagt att jag tycker att lördag är bättre. Det är för att man har ofta festat då. I alla fall jag. Nej men idag är det fredag. Gud vad jag har sagt att jag vloggar. Alltså det är alltid det när jag sätter igång kameran. Typ efter några dagar när jag inte har vloggat. Jag bara, men gud. Det är som att träffa en gammal vän när jag är på den här. It feels amazing to be back. Jag kan säga att den här veckan har inte varit rolig. Verkligen inte. Och det känns bara, det är det första jag måste berätta. Oj, jag har min röst. Nej men alltså jag vet inte egentligen vad som hände. Men i måndags då kände jag bara, jag måste ändra mitt liv nu. Så det gjorde jag. Och det är alltså sluta med all lightläsk och energidrycker. För alltså det känns inte hållbart. Och jag skriver på min blogg så här massa anledningar till varför man ska sluta och sådär. Och sen är det såklart, alltså det är ju inget problem. Alltså de flesta kan ju hantera det säkert som normal människa. Men tyvärr så är ju jag allt eller inget. Jag har missbrukarpersonlighet. Och det är så här grejer som jag önskar verkligen att jag kunde alltså byta bort. Alltså kunde jag välja en egenskap och ändra på mig själv så är det det. Ja, så jag känner helt enkelt bara, nej, nu måste jag ge mig. Det här, ja, det är inte normalt beteende. Men samtidigt så är det så bara, ja men när jag bestämmer för någonting, ja men då jävlar i satan, nej förlåt men. Nej men jag är en sån jävla tjurskalle också, så därför vet jag bara, men jag kan klara det. Det är väl bara det att jag har inte riktigt velat förut, bara jag älskar Red Bull, alltså det är det bästa jag vet. Men nej. För det första så är det så jävla dyrt att köpa massa olika drycker, bara Sprite Zero, Pepsi Max, alla olika drycker. Och sen, ja, då är det som bara, jag måste på affären varje dag, bara, men gud, måste jag på affären, jag ska hinna det. Så det blir som ett stressgrej, alltså. Jag kan typ inte gå och lägga mig om jag inte vet att jag har Red Bull i kylen. Alltså gud, nu är det typ så att jag skäms. Och det här är ju som ingenting jag berättar för. Nej men det är pinsamt typ. Allt man ljuger om, gömmer med, och vad fan var det mer? Ljuger, gömmer och jag kommer inte ihåg det sista, men det är ett missbruk. Det har jag lärt mig. Ja, så det har faktiskt varit en helvetes vecka. För jag har som haft ont i huvudet och sen oj. Sen bestämde jag även bara, jag måste även ändra min kost. Alltså det känns, jag kanske tog lite så här vatten över huvudet. Att bara, allt ska hända nu, men så är det alltid med mig. Det måste hända nu, och då ska det hända nu. Och det är lika bra att ta allt på en gång. Ja, så jag tänkte bara, jag måste sluta och typ bara leva på bars och typ puddingar. Det är också en ohållbar situation. Det är dyrt och det är inte nyttigt. Det är mycket socker i de här barsen. Nej. Så nu ska jag bli en hälsosam människa. Hur känns det? För mig känns det bra. Och nu har jag varit fri sen i måndags. Eller okej, i måndags så drack jag en Red Bull och en Celsius på morgonkvisten. Men sen bestämde jag mig bara, nu är det nog. Nu ger jag mig. Jag orkar inte mer. Så nu kan man säga att jag är måndag, tisdag, onsdag. Ja, måndag kanske måste räkna bort då. Och alltså min bus är inte så snygg här. I know. Nej men nästan 4 dagar kan vi i alla fall säga. Och då egentligen halva måndagen också. Aspartamfri. Men ja, som sagt, det var jobbigt. Och sen då att jag samtidigt ska ha sen förändra min kost så är det typ. Alltså jag har känt mig helt orkeslös. Jag har inte orkat göra någonting. Och det borde egentligen vara tvärtom, tänkte jag. För jag tänkte bara, nu ska jag äta bestämda måltider. En hel måltid. Ja, istället för att typ små äta bars och typ, ja men jag har inte tid, eller vad fan ska jag göra? Eller typ rädd för all mat. Oj, nu blev det ett väldigt djupt intro här. Ja, det måste jag helt enkelt bara berätta, liksom. Jag såg en vändning i livet. Ja,
Ja, men idag är det i alla fall fredag. Jag har hunnit göra massa olika grejer. För jag vaknade klockan 6. Var det så himla ljus nu på morgonen, så att jag vaknade direkt. Så när vi har bara sån här persien. Så det ger ju ingenting. Man måste ju ha mörkläggningsgardin. Hallå? Nej, så det var totalt ljus klockan 6 typ. Och då klev jag upp. Nästan då. Och så har jag skjutsat mamma. Och sen städa massor. För att, ja, alltså som sagt, jag har ju inte haft någon... Alltså jag var helt orkeslös den här veckan, så jag inte orkar städa, fast jag har sett bara, du lägger den här highlighten jag spillde och lägger på mattan, bara kolla på det. Jag orkade knappt busa mig, men till slut fick jag kraft i det. Ja, när man ser städa, så när jag kör träningspass och äter lunch, och nu är klockan 12:30 faktiskt, så jag ska gå med Theo. Och jag trodde det skulle vara sol, det var ju det på morgonkvisten, men nu har det kommit några moln. Men det går nog bra ändå. Jag började lyssna på en ny bok och jag hoppas verkligen den här är bra. För jag orkade inte lyssna klart på den där sekten. Tyvärr alltså. Jag orkar inte mer. Nu har jag börjat på en ny bok. Så jag ska lyssna på den här på promisen. Sen kan jag återkomma om den var något att ha. Är det en deal? Men så jag tappar bort mitt kamerafodral. Och jag har letat kanske... Alltså jag vet inte hur länge. Men jag vet inte vart det är. Hur kan det försvinna? Åh, nej, förlåt. Nej, men just det, alltså, ja, det är fredag. Vi har inga planer för den här helgen. Inga. Och nu vet ju hur jag brukar bli då deprimerad. Nej, men jag hoppas jag är lika trött. Det är ändå bra om jag är trött och blir så rastlös. Nej, men nu ska jag gå med Teddy. Just ja. Nej, klockan 14 har jag sett stugan. Ja, nu måste jag skynda med. Vi hörs. Oj, oj, oj. Mammas älskling. Ja, det är mammas älskling. Kan vi gå hit? Vill du följa? Va? Theo, ska du följa? Ja, kom då! Kom då! Åh, du sköta när du... my toes and I crinkle my nose. Wherever it goes, I always know. Jag glömde ta solbriller, så det känns det som att jag är solblind. Nej, vad heter det? Snöblind. Ser fan ingenting. Åh, kom då! Du är så snabb! You make me smile, please stay for a while now. Just take your time, wherever you go. Snart kommer det bli hel sol, tror jag. Kolla vad brått. Goals. Ser ni? Här vill man bo. Jag ska köpa en lägenhet här. Istället för Stockholm. Det här är så typ... Jag gissar väl att det här är typ de gamlaste husen i byn. Eller i staden. Inga el eller vatten, utan här levde man som en äkta farmare. Man hade nog nära till sina kompisar, tänker jag. Tänk när de fest, alla bara, woo, party! Just ju. Ja, du behöver inte ha jacka. Stanna. Och det är så jobbigt att gå ministeg i snön. Ja, här kan ni få läsa lite information om ni vill. Bonstan och Skellefteås kyrkstad. Stor betydelse, va? Jag har inte märkt. Jag brukade vara supa när man var ung. Ja, nu går vi hem. This is a story about a girl named Lucky. Early morning, she wakes up. Alltså, hur många har det här problemet? Att det fastnar eyeliner här uppe. Mitt på skallen. Kolla, här har jag eyeliner. Som har suttit här då säkert rit länge. Jag fattar ingenting. Det är därför jag frågar om ni har problem. För jag vet att min syrra har också problem. Jag tänkte vi kan inte vara de enda i hela världen. Jag fick några kommentarer, jag bara, vad kul att du pratar mer om hudvård. Och jag bara, ja, det tycker jag mer. Så nu tänker jag visa en helt ny grej, för mig i alla fall. I samarbete med Foreo. Yay! Ni har säkert hört talas om det här, Foreo. Det är, jag ska visa. Det är alltså de här ansiktsborstarna. Borstarna? Det är de här ansiktsborstarna med silikonpluppar. Och de här ska ju alltså rengöra 99,5% av ansiktet. Ta bort smuts och makeup till 99,5. Det känns ju nästan som något direkt från Hogwarts, ska jag säga. För nu, jag har ju som bytt så här mina krämer och sådär och använt för mer känslig hy. Men jag känner ändå att jag har som fått
inombordsfinnar här nu helt plötsligt. Och jag vet inte om det kan vara för att jag hade brunt och sol i hela ansiktet. Att jag fick någon slags reaction. Eller att det är att jag inte får bort all makeup. Så jag tänker att perfekt för mig nu att testa på den här. Det här är den nyaste Foreo-borsten. Och den minsta. Och den heter Luna Play. Finns i allas favoritfärger. Finns det även fler färger än de här. Jag vet inte vilken jag ska börja med. Kanske den här matchar det typ min morgonrock. Ska se om jag får upp den här med mina naglarna. Det är faktiskt inte alltid helt lätt. Jag har ganska bra tänder. Det är bra om man inte äter frukost. Ska man äta tejp. Nu har jag fått ut den ur paketeringen. Och alltså den känns så himla len. Jag kan tänka mig, alltså det här är någonting man kan bli beroende av. Bara av att sitta och känna, ni vet, man var liten, typ så köpte man ju så här lite konstiga grejer ibland. Som man typ bara skulle känna på. Så jag kan tänka mig att stå en hel dag. Ja, men då ser den ut så här. Och gud, jag är jätteexalterad. Jag har så länge ville prova en sån här. Man ser här uppe är det lite tjockare silikonpluppar. Och det är om man har oljig hud eller lite kraftigare rengöring. Eller om man typ vill komma åt områden som är lite svårare att nå. Och sen här är då de mindre plopparna. Den är mer skonsam och rengör känslig hud. Och sen större områden, typ kind. Och sen ser ni här, push the bottom eller push the bottom and let me know. Och just den här Luna Play, det är den minsta och den billigaste. Originalpriset är 299 kronor. Och man kan köpa den på H&M, NK och Lens. Lyko.se, 11.se, Åhléns.se och då på Foreo.com. Men det ni då ska komma ihåg nu, det viktigaste, är att just på H&M så är det nu en rabatt på den här. Vecka 10 och 11. Då kostar den bara 249 kronor. Perfekta tipset om ni också har varit sugna på att prova de här. Man kan använda den här upp till 100 gånger. Det är perfekt så att ta med på resan, mini-mini. Men annars så vet man om, för det finns ju som större och dyrare modeller. Så man kan ju veta att då kan man prova den här, se om man gillar den. Sen kan man då antingen köpa den större, eller önska sig jul, eller ni vet, perfekt grej. De är också mer hygieniska än andra nylonborstar. Och de är helt vattentäta, så efter man använt den så kan man tvätta den med tvål. Och sen torkar den torr då med handduken. Skitenkelt. Och sen ska man då få en ren och mjuk och lystrig hud. Alltså det som alltid önskar här i världen just nu. Och antingen så kan man använda det med Foreos rengöring. Ska visa. Så där ser den ut. Eller så kan ni bara ta er vanliga rengöring ha hemma. Man använder den morgon och kväll. Och så tar det typ 15 sekunder. Så, så totalt en minut tar det att köra runt med den här. Då kör vi. Bleter vi den. Dagrengöring var det här då. Okej, då pumpar vi på då. Oj, jag kanske ska bleta mitt ansikte. Jag hade gjort det, men jag tror det har torkat nu. Det kittlas typ i handen. Åh. Oj, det där lät kanske konstigt. Cirkulära rör, så var det, ja. Jag kanske tog lite mycket kräm. Åh, alltså det här känns ju som en massage. Jag hade fått massage. Det här är stora, då kanske man kan... Oj! Ja, som sagt, jag tror det blev lite mycket kräm, men det är sånt som händer. Den här stora tänker jag kan man använda typ såhär näsan, såhär svåråtkomligt. Nu ska man vara försiktig runt den känsliga hudtypen här man har under ögat. Sen så ska den hjälpa till att ge lyster och sånt där, men samtidigt att minska porer. Och det känner jag, det är det jag mest vill. För jag har por överallt. Var man än kollar, por. Por här, por där, por everywhere. Och ja, så här gjorde jag, kan säga så här. Jag gjorde fel från början. Jag trodde man skulle hålla in så här. Och då fick jag skitont i händerna. Men man ska bara klicka en gång så här. Så att den kör automatiskt. Jag trodde man skulle hålla in så jag fick typ så här krampa. Men en gång, sen är den igång. Oj, det är kanske lite fort. Jag var taggad. 15 sekunder på vardera place. Och sen då är det totalt en minut. Jag tror jag kört en minut. Nu kan jag ändå tvätta av den där med tvål. Ja, jag tycker verkligen att det känns som att man kom som in på djup. Ska stå så här med kräm i ansiktet. Det känns inte lite konstigt. Jag skit samma. Det känns verkligen som att man kommer in på djupet. Mer än att när man då i vanliga fall brukar jag bara ha en bomullspad. Alltså det känns ju som att det känns rent logiskt. Bara, ja men det tar som bort på ytan. Men när man både då har vibration och silikonknoppar så känns det verkligen som att man blir totally clean. A reborn girl. Det kommer bli en helt ny, och jag känner mig typ redan alltså minskade por, alltså kan det vara så? Jag känner mig redan jättelen och
Jag vet inte om det blir så direkt, men det känns som redan som att mina porer har blivit rejält urklänsade. I vanliga fall så ser jag brukar se porer så här som jag kan klämma. Nu är det typ nästan ingen som går att klämma. Ja, redan efter en gång så känns det jättebra, måste jag verkligen säga. Det kommer vara sjukt spännande att prova på det här eftersom jag redan ser resultat efter första gången. Så ja, är ni också intresserade av att prova den här? Glöm ej det perfekta erbjudandet nu. Vecka 10 och 11 på H&M. H&M, Hennes & Mauritz. Väldigt lättåtkomligt och bra. Så det var mitt lilla samarbetsinslag med Foreo. Nu ska jag makea mig. Oops, nu var det lite stress out situation. Jag ska träffa Isak i stan, han har slutat jobba. Och jag bara, kan inte vi gå på T-magasinet för jag vill verkligen köpa ny doftolja. För vi har ingen god doftolja. Stort problem i vardagen. Så, Isak skrev nu bara, han är i stan. Jag bara, oh my god, jag var ute med Theo så jag måste skynda mig och gå. Okej, vi ses. Nu är vi hemma igen. Två doftoljer köpte jag. Jordgubb. Meloni. Så nu tror jag verkligen det kommer bli en god lukt i hemmet. Nu ska vi faktiskt byta Maxi. Är du redo? Ja. Kliar det? Lite. Har du ny frisyr? Ja. Syns det eller? Ja. Nu ska vi på Maxi för kolla, vi har fått sån här bara gåva, matlåda, gåva, kaffe, gåva, duk. Så hej. Tårta. Nej men Isak, vi ska ju fara nu. Ja. Nice. Smaka lite cigs och sen runka. Va? Typ på Lisse om man säger bara, nej men nu ska vi fara. Då bara, nej men nu ska jag ringa en kompis. Alltså idag nu när jag sminkade mig. Jag berättade ju att jag var helt besatt av Scream Queens. Men sen tog säsongen slut, alltså första säsongen. Jag bara, oh my god, nu börjar nästa. Men då visade det sig att Viaplay hade bara första säsongen. Så då var det ju att gå i graven, tänkte jag. Sänk! Isak! Men så istället, då började jag se Walking Dead från början. Och jävlar så bra det. Så nu känner jag bara, jag vill vara hemma för alltid och bara se på Walking Dead. Så bra. Och nu den här veckan har jag inte haft någon energi. Då kan jag faktiskt se på tv utan att få utbrott. Eller jag känner att jag måste göra något annat. Jag har faktiskt kunnat se ett helt avsnitt Farmen utan att kolla på mobilen. Ja, men ska vi dra? Så har du tatuerat in det där girl power? Nej, men vi satt det bra. Ja, har du filmat det? Ska du tatuera in det? Nej. Va? Nu drar vi. Okay. Packa hunden. Så! Av mot ICA Maxi! Ta på er bälte. Ja. Kolla vad jävla nära det är den här sorten. Oj. Varför, alltså den här bilen varvar så jävla mycket, varför inte det? En hög tomgång. Varför då? Det finns flera olika anledningar. Jag har... Vart du röd? Rutan går ju henne här. Ja, just det. Ska jag köra upp eller? Vilken... Ja, vem? Tänk om vi skulle flytta igen. Åh, det var... Förlåt. Pussa honom egentligen. Det blir svart i backe. Kan vi på inre panelen så nu ser. Oh, jävlar! Vad hände? Ratten typ lossna. Nej men älskade vänner. Ja men det var så här snett. Och typ ett hopp. U-sväng här. Var det lämpligt? Det är tillåtet enligt svenska trafiklagen. Ska vi åka madrass vid dörrsbacken? Ja. Men där. Jag ska med stavar. Det är förlåt. Gåstavar? Ja. Jaha, ja. Nej, jag skojar bara. Jag önskar mig nya Caroline Svedbom örhängen här. Nya vårkollektionen. Det är äkta Swarovski. Jag önskar mig. Varför ska man ha såna? Snygga, antagligen. Det säg bara... till, kan jag köra nu? Mm. Nej, buss! Har den också ny design sådär? Eller har den sett ut sådär? Jag tycker att våran buss... Alltså, har du sett så fula de här nu? Nej, den är asnygga med kuberna och allt. Kuber? Ja. Men de är vita, de ser jävligt trash, white trash, och så heter Skellefteå buss.
istället för Skellefteåbuss som det hette förut. Det låter jättekonstigt. Skellefteåbuss. Fattar du dilemmat? Ja, han ser lite ledsen ut. Håller han i lika jacka som du? Jag tänkte säga det. Vad fan, vem ringer mig nu? Säg inte att även mamma får gå hem. Nej. Jo. Inget att börja säga det. Ja, hallå? Ja, hej. Jag heter Karin. Jag försöker sätta dig dit. Nej, hon är för tillfället inte här. Vem är det jag talar med? Det är Isak. Är det Nocke eller? Ja, exakt. Kristander. Precis. Ja, jag ringer från... Har du telefonnumret till Sandra Lindahl då? Nej, jag skulle kunna smsa då. Vad har du för nummer? Nej, men det går inte, för jag ringer från... Jo, men vad har du för privata nummer? Förlåt? Vad har du för privata nummer? Ska jag skriva åt dig? Nej, men det går inte. Men... Jo, jag vet var du ringer från för företag, men jag undrar vad du har för personliga nummer. Så jag kan smsa åt dig. Nej, det går inte. Men jag går in på en giro och kollar. Ja, ja, men gör det. Ja, men gör det. Tack ska du ha. Tack, hej. Hej. Helvete, det är därför man aldrig ska svara på inget uppringas i det. Jag måste kolla om det här som sökte. Man kan ju inte ha otal. Jo, det är klart. Men jag har ju mitt nummer på en giro, jävla loser. Varför kunde hon inte ge ut sitt privata nummer? Hon var nästan, hon ville inte prata så länge. Nej. Hon var så väldigt kort. Ja, det går inte. Okej, okay. Men vad har du för privat nummer så jag kan smsa dit? Det går inte. Vad var jag sa? Jag sa inte tre gånger om att det går inte. Så jävla pinsamt. Jag börjar svettas. Hon kollar ju antagligen på mina videos. Vem är inte liksom? Ja, det är många som är. Jag skojade. Ska inte på Willys istället? Nej, men aldrig i livet. Intersport, vad har skor? Det här är teamsport, jag älskling. Skopunkten. Ja, det är med din prisklass. Fan, de har gjort tur. Här är du än. Ja. Kan jag stå så här? Ja. Så, eller? Ja. Sådär, vi klarade oss med nedmanäppet. Nu ska vi på ICA Maxi, stormarknaden. Oj, förlåt. Brukar du ha i-växel? Ja, det är inte alltid dra handbromsen, den kan frysa. Men inte på en minus. Bra, vi. Ja. Kom, Lisa. Du glömde mig. Där. Eller prinsess. Vilka ska vi bjuda då? Jag vet inte, vi måste ju ta den ändå. 249. Åh, jävlar. Från eget bageri. Ja, det är typ dom. Den här så god är mellobakelse. Har du också Abis? Nej. Är det kanske den här då, den lilla. 68 bitar. Ja, men den här är det ju så. Ja, just det. Torskarna. Vadå då? Vill du inte ha den stora chokladbollen? Jo. Men välj en nu. Bär eller prinsess? Bär. Prinsess. Mm, ta den då. Det var ganska mycket. Ja. Det var bra. Nu tar vi. Ja, nu tror jag vi har allt. Och vi ska inte gå till läsken. Till pizzan är det enda viktiga just nu. Ja, vi är egentligen klara på affären. When the sun goes down and your eyes cannot see. Min musik. Be there when the sun. It's just you go crazy when the sun goes down and all that I need. Har du aldrig gjort ett sån här pizzakit? Ja. Mm. Tror du jag ska ta ut den? Ja, jag tar den. Den här då?
Är det här vi har den? Nu måste jag ställa den här på. Åh, älskling, jag är så dålig på det här. Och så är den god ut. Sådär. Nej, de där lägger man inte där. Vadå? Jag tar upp direkt. Men sluta! Din tomatsås är godare ut. Tycker du? Det luktar svinäckligt. Jag är inte så förtjust i tomatsås. Alltså jag tror det här kommer bli skitgott. Ja. Har du ätit rucola på pizza någon gång? Ja. Jag tror inte jag har det. Eller har jag det? Jag har rucolan. Fan, det skulle jag haft innan osten, eller hur? Va? Jag vet faktiskt inte. Man kan ändå ha lite grann för dekorens skull. Mm. Kolla hur god som är min. Hur länge är det kvar till din? 3 minuter. Jaha. Här är resultatet på min egen gjorda pizza. Utan gluten och utan kolhydrater. Och den blev skitgod, måste jag säga. Alltså jag vet inte vad det är med mig, men jag var så trött den här veckan. Jag vet inte vad händer liksom. Så men ikväll då. Vi åt ju våran pizza, sen har jag typ inte gjort något mer. Städat som vanligt. Och så har jag gått med Theo och sen så nu ser jag Walking Dead. Så bra, jag vill fortsätta se, men alltså jag är så himla trött så jag tänker att jag ska sova. Ja, så vi hörs helt enkelt imorgon. Nu är det tid för mig och Theo att sova. Ser ni trött Theo är? Han är så himla mysig. Ser ni? Det här Friday Night Goals. God natt, vi hörs imorgon. Lay a whisper.